Idag tänkte jag visa hur man gör en sån här fläkttuta. Ja, jag kallar den för fläkttuta. Det är en uppfinning. Och man kan, eftersom att den heter fläkttuta, så kan man fläkta sig sådär som jag gjorde. Och man kan också göra så här. Det är därför den heter fläkttuta. Man kan fläkta sig och tuta. Man kan också göra så här. Så går det också fläkta. Och man kan göra så här. Japp. Nu tycker jag sätter igång. Det man behöver för att göra en fläkttuta är ett sugrör. Jag tar då ett gult sugrör. Ska helst vara ganska tjockt. Inte jättetjockt. Ett sugrör. Sen behöver man en ballong. En gul ballong också. Och så behöver man en sista grej. Ett litet gummiband. Jag har ett gummiband. Så. Skitsamma, nu kör vi igång. Man börjar med att ta ballongen och blåsa upp den. Det var lite stor, men ungefär så här. Så. Släpper man ut luften. Ja. Och så kan man dra lite och så i den. Så. Då, alltså det här gjorde vi för att det skulle vara enkel att blåsa upp sen. När man har typ. Men då gör man så att nu har vi ballongen. Och då tar vi sugröret och sätter på ballongen på sugröret. Det ska vara kanske som en... Det kan också vara att här börjar ballongen då, här. Och sen här uppe utan sugröret. Så ja, en sån bit ungefär ska det vara... Ska vara på sugröret. Sen tar vi gummibandet. Och sätter på. Liksom snurrar det några varv. Så att ballongen sitter riktigt bra. Man ska bara snurra tills man känner att den sitter. Och när man känner att den sitter så släpper man. Så kan man dra ner allting. Dra ner gummibandet lite. Då får man hålla i ballongen. Så är det. Sen där är det. Så. Nu gör vi så här att vi kan testa den. Ja. Nu blåser vi. Sen kan man lyfta så här. Och för att man ska kunna tuta, det gör man när man blåser ut lite grann. Sådär ungefär.
Sen viker man den så att det inte åker ut någon luft. Så det inte åker ut någon luft där i det. Så får man se till att ha den vikt. Sen tar man tag i ballongen och klämmer. En gång på skolan när jag hade den här och tutade så här. Då var det en bil som tutade tillbaka. Det är lite kul. Alla i klassen, nästan alla i klassen ville testa den så. Liksom min pappa där nere liksom. Så nu har ni lärt er hur man gör en fläkttuta. Ha det så bra till nästa gång vi ses. Hej då! Förlåt att jag inte har lagt upp videos på länge, men glöm inte att prenumerera. Tack, hej då!